Hej! Jag ska prata om pedagogisk utveckling på vår institution. Några av våra intresseområden är stora studentgrupper. Hur klarar vi examinationen när vi har kanske 200 studenter istället för kanske 60 som var förr i tiden? Vad har vi för digitala verktyg, för exempel kamratlärande? Och kan vi konvertera våra campuskurser till distans? Vi börjar med examination. En traditionell kurs på vår institution är en salsentamen vid slutet av kursen och ingenting annat. Har man fler typer av examinationsformer, till exempel hemtentamen eller inskrifter, blir det för mycket jobb på en stor kurs. Men om man hade ett automaträttningssystem, som till exempel Stellans, som vi ska prova lite till våren, så kan man ha öppen frågeställning, inte bara flervalsfrågor, utan att fråga med matematisk formel, de ska skriva in den. Systemet kan automaträtta, och det här kanske kan vara något intressant för oss. Vi får se. En annan intressant frågeställning är kamratlärande med digitala verktyg som mobiler. Så ett system jag har fått tillfälle att använda den här våren och hösten är Learning Calendrics. Det betyder att man får en fråga, studenten får en fråga i sin mobil som kan se ut så här. De ska hitta en liten pil hur en acceleration pekar. Så kanske de ser ut så här när de svarar själva, sen så får de diskutera med varandra. Sen svarar de lite bättre, förutom några envisa studenter här. Och då får jag en karta över hur de sitter i salen förhållande till hur de har svarat. Till exempel de som svarar C svarade rätt, de svarar B svarar fel. Och då får de ett meddelande att prata med den som har svarat annorlunda än du. Det här ska hjälpa dem att bygga ett slags learning community, något studentcentrerat lärande. Det finns en massa frågeställningar kring det här, en del på min institution är skeptiska till det här. Men jag tycker att siffrorna visar poängen här. Och att studenterna tycker det är bra. En sak jag gärna skulle prova i framtiden är simuleringar och gruppdiskussioner kring dem. Antal lärare från mitt ämne som går på PUK 5-konferensen har varit noll. Så jag försöker engagera lärare asynkront. Om man tycker man inte har tid, kanske vi kan ha ett skafferi med idéer på ITS där vi försöker byta erfarenheter. Eller det här pentryt som Karin jobbar med kanske kan vara av intresse. Ett projekt vi har nu är att omvandla campuskurser till distans. Det börjar 4 kurser nu till våren. Frågan är, får vi hjälp med filmning? Måste vi göra filmerna tillgängliga för campusstudenter? Och får det rum i vårt uppdrag på 3%? Nej, det gör det inte. Så jag har gjort lite videoföreläsningar som jag redan gjorde i våras. Till exempel här kanske jag gör en kul stötskastning. Jag följer upp dem med flervalsfrågor via sajten Happyack. Och jag har gjort lösta hemuppgifter på video. Det här kanske man kan använda till att konvertera en campuskurs till distans. Och det var allt jag tänkte säga nu.